Och Jocke, då har vi två lägen. Mm. En boll som ligger ganska så bra. En som ligger lite tryggt. Vi har 25 meter till pinnen, lite uppför och motvind. Ja, den första som ligger rätt bra, den skulle jag slå en lob på. Ja. Utnyttja motvinden, ja, försöka slå upp den. Den där skulle jag inte fundera på. Den låg in i vallen och låt den få studsa upp. Ja, jag håller med. Men jag tror ändå att även att den här ligger bra så hade jag nog valt det låga slaget. Men alltså, om du slår den där bra, då behöver du inte ha någon studs. Nej. Får du bara upp den till hål och så är den klar eller i. Ja, exakt. Ja. Men jag tror inte på min egen förmåga där. Men du kan ju visa. Ja. Okej. Okay. Ja. Men då tänker jag att vi lägger bak bollen i stansen lite. Fram med händerna. Ändå en lob wedge. Och sen slår vi den bara lågt. Ja, men det var ju en jävla turstuds. Troligt. Det borde ju vara kort. Den är inte dålig, den där.